Nu vill jag övergå till de socialdemokratiska valparollerna och se till hur det har gått. Till tidigare nämnda S-paroller kan fogas det som blev ett mantra under Göran Perssons tid som partiledare, nämligen vård, skola, omsorg. Men hur gick det? Nedskärningarna inom vården har stängt sjuksalar och avskedat personal. Resultat, platsbrist, långa väntetider och ingen garanti att få hjälp när man behöver det. Den ena PISA-undersökningen efter den andra ger samma besked beträffande vår skola. Sverige halkar efter jämfört med andra länder. En stor andel av eleverna klarar inte godkända betyg i läsförståelse och matematik. Inom äldreomsorgen är det inte längre självklart att få ett helt ägg till frukost eller att få ägg i pyttipannan. Personalbrist gör på sina håll att gamlingarna nattas redan på eftermiddagen. Det gick ingen vidare med vare sig vård, skola eller omsorg. På motsvarande sätt förhåller det sig med andra S-paroller. Demokrati, jämlikhet, människovärde, rättvisa, solidaritet, arbete, utveckling, trygghet. Det har gått snett på punkt efter punkt. Sverige har världens kanske högsta skattetryck. Ändå är det överallt brist på resurser. Varför? Vart tar alla pengarna vägen? Någonstans måste det ju finnas ett gigantiskt läckage. Något som slukar pengar utan att det kommer medborgarna till del. Det stora läckaget är redan väl bekant för en var som varit intresserad av att ta del av fakta. Det är det mångkulturella projektet. Projektet som det inte är tillåtet att ifrågasätta om man ska anses vara anständig och politiskt rumsren, seriös och ansvarstagande. Men det går inte att ha en i praktiken fri invandring och samtidigt en generell välfärdspolitik. Det låter sig bara inte förena. Det är som eld och vatten. Vill socialdemokratin komma tillbaka inom politiken, då måste partiet nu göra upp med detta jättelika tabu. Någon annan väg finns inte. Traditionellt har svensk socialdemokrati berömt sig av att sitta inne med en helhetssyn som andra partier saknar. Vart blev det av denna så kallade helhetssyn? Den skulle verkligen ha behövts idag. Och vad skulle en helhetssyn nu innefatta om den funnits? Jag kan se 10 exempel. 1. Budgetar måste gå ihop. Med högre utgifter ökas behovet av inkomster. Satsas det mer på vissa områden, då blir det mindre över till andra områden. Resurserna är begränsade. 2. Människor som får inkomster kan generera arbetstillfällen genom sin efterfrågan. Det förutsätter dock att pengarna spenderas inom Sverige. 3. Höga bidragsutgifter gör att offentlig sektor får ekonomiska problem. Resultatet av det kan bli avskedanden av personal. Och effekten av detta blir att nödvändiga samhällstjänster blir sämre utförda eller alls ej utförda. 4. Arbetslöshet utgör ett slöseri, inte bara genom utebliven produktion utan också genom att den förminskar människor i yrkeskunnande, sociala nätverk och självförtroende. I förlängningen kan det göra människor direkt sjuka. 5. Människor som blir sjuka betingar en kostnad för samhället. Stora besparingar kan ligga i ett förebyggande arbete. Människor som trivs, känner sig trygga och respekterade blir mindre sjuka. 6. En god samhällsekonomi avgörs inte bara av inkomster utan också av utgifter. Genom minskad vandalisering och annan brottslighet kan utgifterna nedbringas. 7. Brottslighet kan ofta ha sociala orsaker, men det kan också bero på avsaknad av krav och en överdriven förståelse från samhällets sida.
Även strikt ekonomiskt kan det vara ändamålsenligt att samhället reagerar mot människofientligt beteende och håller individer ansvariga för sina handlingar. 8. Satsningar på att länka bort brottsbenägna från en brottslig bana kan i slutändan visa sig vara en lönsam investering för samhället. Än lönsammare blir om Sverige från början slipper brottsbenägna att hantera. I många fall handlar det ju om en import och en helt onödig sådan. 9. En dålig miljö kan i längden betinga ett högt pris ekonomiskt för samhället. Mindre av luftföroreningar, buller och trygghet kan vara lönsamt. 10. Sveriges goda rykte internationellt kunde ge draghjälp både åt svensk varuexport och åt turism till Sverige. Blir Sverigebilden en annan kan det påverka båda dessa områden. SSU har ju allt sedan 1920-talet kallat sig själv för verklighetssynens ungdom. Man utgick då ifrån den socialdemokratiska ideologen Nils Karleby och hans bok Socialismen inför verkligheten. Verklighetssyn, det tycker jag är en bra utgångspunkt. Bort med dogmer och fundamentalism, luftslott och önsketänkanden, abstraktioner och överdrivet teoretiserande. Se istället till hur det faktiskt förhåller sig och utgå från det. Fötterna på jorden. Vad är detta? Vad är det ni ser? Jo, det är en spade. Då måste det också vara tillåtet att kalla den så, för en spade. Den förda politiken för massinvandring, gränslöshet och så kallad mångkultur betingar ett pris. Så är det. Då måste detta kunna erkännas. Men vad händer när man så att säga kallar en spade för en spade? Det vill säga säger att invandringen medför ekonomiska konsekvenser. Jo, att vi får inte ställa grupp mot grupp. Det politiskt korrekta menar att det vittnar om en dålig människosyn att inte vilja ge allt åt alla. Och då är vi inne på det som jag tidigare nuddat vid, nämligen godhetsnarkomanin. Vad kan vara fel med att bara vilja vara god? Problemet är att det finns målkonflikter. Resurserna är ändliga, medan behoven är oändliga. Vare sig man vill erkänna det eller inte, så sker det hela tiden prioriteringar, ofrånkomligen. Ångar man då bara på, utan att se verkligheten, då riskerar man i praktiken att åstadkomma bara elände. Oavsett hur fina intentioner man har haft, utan verklighetssyn och nykter tänkande i politiken kan det helt bokstavligt gå åt helvete för oss. Då kör vi i diket eller krockar. Åter till de socialdemokratiska parollerna. En central sådan gäller trygghet. Trygghet kan gälla dels personlig ekonomi, dels social trygghet. Med möjligheter att få hjälp vid behov eller att slippa råka illa ut genom brottslighet. Låt oss börja med de äldres situation och gå till ATP-reformen, allmän tjänstepension. Den undergrävdes av inte minst Socialdemokraterna. Ett grundläggande systemfel jämfört med privata försäkringar var att här kunde politiker komma åt medlen, en frestelse som de inte förmådde motstå. AP-medel kom därför att användas till en rad olika ändamål. Inte minst användes det till att finansiera förtidspensioneringar. Det blev efterhand fråga om ett mycket stort antal. År 1970 var 3% av den arbetsföra befolkningen förtidspensionerad. 35 år senare var andelen 9%. 540 000 personer, det vill säga över en halv miljon. Ofta var det mycket unga människor som fick förtidspension. Och bakom sig hade de alltså få yrkesaktiva år. Förtidspensionering var också särskilt vanligt bland invandrare, framförallt vissa grupper från Sydeuropa.
I dagens läge är det förmodligen snarare från Mellanöstern och Nordafrika. Dessa invandrare hann ofta inte bidra med många intjänade ATP-poäng genom eget yrkesarbete i Sverige innan de blev mottagare av utbetalningar. I många fall var det dessutom fråga om rena bedrägerier genom köpta läkarintyg. ATP-systemet byggde på att en bestämd grupp, nämligen alla löntagare, både betalade in till systemet och fick ut medel ur det. För att kunna fungera måste det vara ett slutet system. Så blev det inte. Därför sprack det. År 1994 togs beslut i samförstånd mellan Socialdemokraterna och Moderaterna i riksdagen att skrota ATP-systemet och ersätta det med ett nytt pensionssystem med en broms inbyggd. När det sedan började kärva i svensk ekonomi så har denna pensionsbroms slagit till så att pensionerna har sänkts. Många svenskar är nu fattigpensionärer med mindre än 10 000 kronor i månaden. Efter att ATP har skrotats så har mer än 200 miljarder kronor förts över från AP-fonderna till statskassan för fortsatt finansiering av förtidspensioneringar. Till den sociala tryggheten hör också sjukvården och äldreomsorgen, där alltså gjorts stora nedskärningar. I andra änden finns samtidigt stora och delvis onödiga utgifter. Ta exempel med personliga assistenter, infört av regeringen Bildt-Westerberg i början av 90-talet. Utgifterna där har svällt snabbt till att nu ligga på närmare 20 miljarder kronor per år. Bedrägerier är där satt i system och förekommer i sån omfattning att det kan handla om cirka 10 miljarder kronor som gått till att vårda personer som i själva verket är friska. En del av dessa medel kan mycket väl ha slussats in i terroristutbildningar. Det visar sig nämligen att i samtliga fall som uppdagats och som offentliggjorts så har bedragarna haft irakisk bakgrund. Det hela har alltså samband med den förda invandringspolitiken. Detsamma gäller ett antal otrygghetsmoment för äldre, som risken att bli bestulen eller rånad, kanske till och med misshandlad. Visumfrihet infördes nyligen för Serbien med en stor ökning av antalet åldringsrån i Sverige som följd. Som det visar sig är det framförallt romer som ägnar sig åt denna särskilt vidriga typ av brottslighet, att ge sig på de svagaste och mest värnlösa. Dessutom människor som har byggt upp vårt land. Åldringsrånen kan också ha samband med den förda kriminalpolitiken. Straffen är inte avskräckande och det finns fall där vederbörande redan inom en månad efter frigivning har gett sig på fler gamlingar. Nu frågar jag för vem det är vi bygger detta land. Nu frågar jag för vem det är vi bygger detta land.